jag stannar här och jag trappar ner Milos någon vi Jens Marne Hansen som akkurat blev en årsens bästa sångare. Lycka till. Tack för det. Ska se om man där bänt nu. Ja, överraskad faktiskt vi laddade. Det är jävla jag också inte ont och arren. Alltså det var bara sångare och så såna men jag är alltid rörliga. Ja, det har stått lite ut där man vunna. Så är det stått lite. Det är bara ja, så är det stäffast gång onkelslän. Kan man säga. Gå se här man då tar ju listan över kunderder och man uppdaterar att hej, är faktiskt upp jag listan om. Hur känns det här? Ja, det var inte. Det är en så ska man kalla en erkläring alltså onkelslän man går så vi och man är vid toppen då. Och det är som jag vill man spalt det redan var men jag ångar då jag vill vitlas jo jag vill vitlas just flow men ångar just från ekna flow va och man då också man är väldigt mer man har haft en mål och det ganska ta ut då man att väl ett runt kan man säga som en flow och som är väl nog till vi och hoppas jag faktiskt kanske jag håller faktiskt väl nog till vi då ja och tar man då blir bäst sankar det är kanske en par av tog. Det var en rättla stark lista till vars till stå alltså kappengarna den var jag sen går. Vad det då se om det här? Jo men alltså tar är ju jag vill se nekrat om det här var Ottalanda Wurstmorgon kan det ha ja. Jag har ju jag vill sen trycka hörjun kan man säga. Schalt mig av drömt om kom vi är neck var men jag har ju haft här backlante som skulle till tog jag inte haft en flow. Och nu som man har ju så finns en flow åt Lentan så liksom ja säger några ting som vaknar på en vägen där att det schalt som man är inte bun man schalt onkel till te och så blir det till det har vi så valt att jag tycker vad gör det jag kan komma och göra vad jag vill. Nu säger du att du är så helt onkel kan det ganska vara en 4 månader att du är garvaver. Och några för en trick vi att jag kan göra det att jag kan mera för det första till man är ponten och till att man har man nu skaffar en familj och något tänk här alltså ta ingenjör komma på plats så tills så är det som är för ut till bara till någon för ut till så att kanske man ännu mer professionell kan gå för tror att vi smäller ta in bättre. Ja, jag håller det. Och till ja, man är bara hjärponterna, men man gör det som ska göras. Det är det. Du hjärtligt att lucka och tack för pratet. Ja, men tack lika mycket.